Jag började också notera att personer med lite liknande idéer och bakgrund rörde sig kring partiet, särskilt i dess ungdomsförbund. Uteslutningen av hela ungdomsförbundet fick mig dock att rygga tillbaka och fråga mig om detta var ett parti för mig. Fanns det någon åsiktsfrihet i ett parti som utesluter sina bästa krafter bara på grund av marginella åsiktsskillnader? Under 2016 lyckades dock en person som inte längre är aktiv i partiet, en bildad lärare med ideologiska intressen övertyga mig om att det trots allt var en bra idé att engagera mig lokalt. Jag fattade beslutet att gå med, ett beslut som jag tror var felaktigt, även om jag förvisso har lärt mig en del. Framförallt om hur Sverigedemokraterna fungerar, men också hur praktisk politik på kommunal nivå fungerar. Tämligen snart noterade jag en rad problem. Det första, och det är helt avgörande och centralt, är den stalinistiska partikulturen som också uteslutning av ungdomsförbunden är ett tecken på. Det är ett parti där den korrekta vägen till framgång är, anses vara att försöka utesluta sina motståndare för att själv vinna framgång. Så här fungerar kommunpolitik i SD. Varje kommun styrs av en småpåve som det gäller att hålla sig väl med. Då kan man till exempel få plats i kommunfullmäktige och olika nämnder. Om man vill utmana småpåven och själv bli en småpåve kan man försöka få honom utesluten och eventuellt utnyttja att den är illa omtäckt av någon hög upp i hierarkin. Läckta uppgifter i media är här ofta ett verkningsfullt verktyg. Det verkligt tragiska är, till skillnad från vad många tror, att de flesta läkta upp uppgifter i media som är till Sverigedemokraternas nackdel har inte media själv grevt fram med några slags intrång eller liknande, utan det är medlemmar som själv har läckt dem för, a, för att komma åt partikamrater. Så är det. Politik var inte särskilt viktigt. Vad som ska, folk ska tycka ändrar ändå partiledningen från dag till dag. Innan dagen var NATO-motståndet eller motståndet mot homoadoptioner viktiga frågor. Nästa dag blev detta förbjudna av ståndpunkter. Det ansågs suspekt att ställa frågor om partiets grundläggande principer, om det fanns någon konsekvens i partiledningens yttrande. Allt detta gjorde att jag istället, trots att jag fick allt fler kommunala uppdrag, började ägna politiken ett mer halvhjärtat engagemang. Istället ägnade jag mig åt metapolitiskt engagemang, bland annat i alternativa medier. Och när jag blev chefredaktör för Insikt 24 låg uteslutningen nära, det insåg jag. För alla som på något sätt försöker bedriva politisk idédebatt blir nämligen förr eller senare uteslutna. Jag klarade mig under ett och ett halvt år längre än förväntat men skickades sedan ut efter ett parodiskt uteslutningsärende på tre rader. Jag försökte ta kontakt med medlemsutskottets ordförande och reda ut det i godo, men han skydde på att han skulle till tandläkaren och som så ofta i SDs historia fick man onödig pressuppmärksamhet på grund av att man behandlat medlemmar illa. Detta kommer förmodligen hända ungefär en gång i månaden i SDs hela fortsatta historia och jag hoppas att det någon gång i framtiden kommer att komma ett bättre alternativ som kan fylla SDs plats i det parlamentariska landskapet. Själv har jag satsat mitt krut på alternativ för Sverige som jag upplever som det bästa alternativet. Det har en konsekvent och genomtänkt politik på de områden som är viktiga för mig, bland annat återvandring, familjepolitik och utrikespolitik. Framförallt vill jag framhäva att jag tror det är viktigt att parti, ett parti drivs av en genomtänkt ideologi. Det är ett slags populism som Sverigedemokraterna ägnar sig åt, där ståndpunkterna skiftar från dag till dag, kan aldrig locka till sig andra människor än opportunister och resentimentdrivna människor och därmed aldrig vara en verklig kraft för förändring. Är du med oss idag? tanken bli klar? Eller vänder du ryggen åt framtidens barn?